Alltså att, vad har ni sagt där inne i ett omklädningsrum efter det? Det vet jag inte faktiskt. Jag var inte hela vägen inne, stod lite utanför bara. Jag vill inte störa allt för mycket. Tyckte du om matchen? Första tycker jag är rätt så jämn med chansmässigt lite övertag till Sverige kanske. Sen i andra tar Sverige över ganska klart och vi får inte ta helt till ja, något spel och passningsspel tycker jag alls. Ja, Sverige vinner väl förtjänat. Vad har ett landslag som Luxemburg för ambition i den här typen av match på hemmaplan? Det är väl en typ av match vi har ett hopp om att ta poäng tror jag. Nu är inte Sverige, Frankrike eller Holland helt ännu kan man väl ärligt säga. Mm-hmm. Men Sverige är ett bra lag så vi hoppas ju att vi ska kunna ta ett poäng kanske mot Sverige. Vi var ju många som överraskades över att ni ville spela så mycket fotboll som ni ändå gjorde hela vägen nerifrån. Lite riskabelt ibland kanske, men ändå, har det varit en målsättning under en längre period att spela den typen av fotboll? Ja, det är något som har växt fram lite nu sista åren har jag fått fler och fler spelare som har kommit sig lite utomlands till hockeyklubbar och ja, vi har en tränare som hela tiden är på väg och vill utveckla vårt sätt att spela på och, ja, det funkar inte alltid men ja, vi försöker det i alla fall tycker jag. Vensen till, hur bra är han? Han är bra. Han kan bli riktigt bra om han fortsätter sin utveckling och ja, 16 år och hänger rätt okej med i tempot och har bra speluppfattning och så ja, det var kanske inte hans bästa match men man säger att grabben har mycket i sig. Mm. Han ska käka lite gröt också. Ja, man måste lägga på sig några kilo tycker jag. Ja, lycka till framöver då med skador och allt. Tack.